Vi fortsätter vårt exempel och det är dags att skapa lite filer. Om vi tittar på index.php-filen så anropar ju den getheader, getfooter, loop och sidebar. Så jag tänkte vi skulle ta nu och fixa i ordning den här headen och foten och så vidare. Vi tar och tittar tillbaka på vår webbsida. Och ser att det är inte så länge än, inte så vackert än så länge. Men som sagt, det är en del filer som ska göras. Vi kan börja med våran header. Headen måste heta header.php. Och det är den filen som vi ska börja nu. Man börjar ju med att skriva doctype och vilken variant av doctype det ska vara. Det här är som ni vet en ganska lång och klurig harang, så den brukar jag oftast föredra att bara kopiera från någonstans. Jag har gjort den sedan tidigare. Så vi har en doctype och efter doctypen ska vi ta reda på vilket namespace det är. Tar och kopierar den där också. Namespacet hittar vi på den där webbsidan. Efter det så vill jag skriva ut vilket språk som den här använder sig av. Istället för att bara skriva language lika med ENUS eller SVSE, vilket språk man nu ska köra med, så använder vi istället såklart WordPress för det där. Det finns en funktion i WordPress som heter Language Attributes. Som tar reda på just det där attributes. Funktionen Language Attributes kommer att ta reda på vilket språk den här webbsidan använder sig av och infoga språket i webbsidan. Det där kommer vi att använda oss ganska mycket av, att låta WordPress mata ut en hel del saker på skärmen. Det kommer vi att köra både då och då faktiskt. Därefter är det dags för vår head. Head som även den vill ha en profile som vi tar och kopierar ifrån det vi har gjort sedan tidigare. Och därefter dundrar vi på med våran title. Titeln på sidan kan vi ju skriva någonting, men ännu bättre är det att återigen använda WordPress för det där. Vi skriver POP-taggarna bara för att berätta att det är lite POP-kod som kommer, och det som kommer är någonting som heter blogginfo. Blogginfo är en bra funktion att använda sig av. Den kan returnera massvis med olika saker till mig. Den innehåller många olika variabler. Till exempel blogginfo name returnerar namnet på bloggen. Så den här titelraden kommer alltså att skriva ut namnet på min blogg helt enkelt. Därefter är det dags att hämta in vårt stylesheet. Link rel är lika med stylesheet. href, det vill säga var finns detta stylesheet någonstans? Ja, vi skulle kunna skriva in det själva, men återigen är det bättre att använda POP till det. Funktionen blogginfo, som vi har märkt innehåller många olika saker, innehåller bland annat var stylesheet-filen finns någonstans. Om vi anropar blogginfo med argumentet stylesheet url så kommer vi att få tillbaka vilken länk som vårt stylesheet har. Det där ger alltså en lång länk som berättar var stylesheetet finns någonstans. Och vi vill gärna ha reda på vilken typ det här är. Text CSS bör det vara. Och vilken media det ska visas på. Och det är ju såklart screen, eftersom vi vill visa upp det på skärmen. Så där. Det där borde ha gett mig en stylesheet-rad också. Nu ska vi skriva slut på head. Men om vi kommer ihåg det, före man anropar
eller före man säger slut på head så fanns det en funktion som vi skulle anropa som heter vp-head. Den där funktionen ska man alltid anropa alldeles före man avslutar sin head. Det där säger nämligen till en hel del plugins och så vidare att huvudet slutar här. Så det är många plugins som vill lägga saker i headen på sidan, och om vi anropar funktionen vp-head så kommer de pluginsen att kunna funka precis som det var tanken. Efter head kommer body, och nu börjar själva delen av sidan. Så där långt vill jag börja att göra min header POP. Om vi tittar hur sidan ser ut just nu. Jag kan ta bort den här adminbaren till att börja med. Och så ser vi här att om vi tittar på View Source, vi reloadar View Source och ser att vi har fått en titel riktigt satt, Krilles sida. Det var ju så sidan hette. Och vi har fått en hel del importerat. Här ser vi till exempel resultatet av att säga stylesheet URL som indata till bloginfo. Då får vi reda på vilken URL som vi har till stylesheetet där. Så, vi har kommit en bit på vägen och header.pop är klar, så det är dags att titta på hur footer.pop ska se ut. Tar och gör oss en ny fil och kallar den här nya filen för footer.pop. För att få en fungerande webbsida så behöver inte footer innehålla speciellt många saker alls faktiskt. Jag kan ta och spara undan vad den hade den sista gång där. Footer behöver inte innehålla så hemskt mycket mer än /html och för det /body. Så vi avslutar det vi höll på med mer eller mindre. En viktig sak dock är att för vi skriver /body så ska vi alltid skriva med info att webbsidan slutar, och det gör vi genom att anropa funktionen vp-footer. Så vp-footer är den funktionen som ser till att avsluta. Den berättar för plugins och så vidare att nu slutar webbsidan. På samma sätt som vi i vp-header sa vp-head för att berätta för plugins och så vidare att headen slutar nu. Så ska du lägga till någonting så är det bäst att göra det så snart som möjligt. Så där, nu har vi en footer.pop på banan också. I mitt stylesheet så skulle jag vilja ha en dynamisk sidebar. Ni vet, en sån här sidebar som jag kan drag and droppa grejer till bara. En sån här dynamisk sidebar, den finns inte från början så att säga. Vi måste såklart i temat skapa stöd för dynamiska sidebars, eller widgets som de kallar också. Så, för att skapa stöd för widgets så behöver vi göra oss en fil. Och den här filen ska vi döpa till functions.pop. Den här filen functions.pop ser till att kolla om det finns någon sidbar definierad, och i sådana fall så ska vi då köra den här sidbaren. Så i functions.pop skriver vi lite pop-kod, och det vi gör är att vi kollar om det finns en funktion. På pop-språk säger man function exists. Om det finns en funktion som heter register sidebar. Om det finns en funktion som heter register sidebar, i sådana fall så tar vi och anropar den. Så där. Mycket mer än så är det faktiskt inte man behöver göra för att skapa en widget redo sida. Så nu har vi en webbsida som är färdig för widgets, men widgetsarna vill ju placera i våran sidebar, så vi får göra en sidebar-fil också.
Vi sparar den här som sidebar.pop. En widgetfärdig sidebar skapar vi på det här sättet. Vi börjar med att kolla om den här function exist. Och det vi letar efter nu är en funktion som heter dynamic sidebar. Om det finns en funktion som heter, eller förlåt, om det inte finns en funktion som heter dynamic sidebar eller inte finns en dynamic sidebar-funktion. Alltså, om det inte finns en funktion som heter dynamic sidebar eller om det inte finns en annan funktion som heter dynamic sidebar, i sådana fall så där blir det. Om det inte finns det så tar vi helt enkelt och avslutar det hela. Mycket mer än så är det faktiskt inte som man behöver göra för att anropa widget-funktionaliteten på den här sidan. Alltså om det inte finns någon funktion som heter Dynamic Sidebar så avslutar vi bara. Det där berättar för WordPress att vi har tänkt att använda oss av sidebars. Så vi kan väl se hur det fungerar nu. Sidan ser väl ungefär likadan ut. Vi tittar på vår admin-sida. Appearances och widgets, så ser vi att vi har nu fått stöd för sidebars i vår widget. Så, det var det vi skulle göra i den här delen. Så vi har nu skapat en header pop, en footer. Vi har skapat stöd för sidebars och vi har gjort en liten sidebar.pop-fil. Så jag tycker att vi är på banan än så länge.